Beskedet dagar innan Melodifestivalen, finalisten tvingas hoppa av. Uppladdningen pågår för fullt inför den stora finalen av Melodifestivalen som äger rum i Friends Arena på lördag. Nu repar artisterna för att sätta de sista detaljerna, och möter pressen. Men mitt i förberedelserna kommer ett besked som kan vara förödande. Finalisten ställer in, bara dagar innan Melodifestivalen. Ja, nu rapporteras det att favorittippade Jackline tvingas hoppa av den planerade pressträffen som ägde rum under torsdagen. Hon kunde inte heller sjunga under repetitionerna, utan mimade till sin röst. Anledningen är att hon blivit sjuk. För Expressen förklarar presskontakten Niklas Thorsell. Hon har varit förkyld en längre tid, men hon mår bättre. Men läkarna tycker att hon ska vila så mycket som det går inför fredag, så hon kommer inte att göra presskonferensen idag. Paniken, tittar favoriten sjuk bara dagar innan Melodifestivalen-finalen. Under fredagen ska det stora genrepet inför publik äga rum, och det är också utefter det uppträdandet som den internationella juryn sätter sina poäng. Mycket står alltså på spel, och ska man tro bettingsidorna har Jackline goda chanser att kamma hem en pallplats. Ja, ett riktigt mardrömsscenario för melodebutanten Jackline som slog igenom i Idol 2021. Under sin deltävling gick hon raka vägen till final med låten Effortless, och redan innan hon uppträtt var hon tippad som tittarfavorit. Man får lite press på sig. Men jag ska bara försöka göra mitt bästa, sa hon till Aftonbladet då.